Gud, vår fader, har i sitt allvisa råd beslutat hemkalla dig i blomman av din ungdom. Dessförinnan fann han dig värdig att bära ett tungt och långvarigt lidande. Du underkastade dig tåligt och utan klagan, i förvissning att dina synder skulle förlåtas dig genom din Herres Jesu Kristi död på korset. Må din fader i himlen förbarma sig över din själ då du träder inför honom. Må han låta sina änglar avkläda dig minnet av din jordiska smärta. Om det är så att du samlat vårt lidande i din stackars kropp, om det är så att du burit det med dig genom döden, om det är så att du möter Gud där borta i det andra landet, om det är så att han vänder sitt ansikte mot dig, om det är så att du då kan tala det språk som denne Gud fattar, om det är så att du då kan tala till denne Gud, om det är så, bed för oss. Agnes kära lilla barn, lyssna till vad jag nu säger dig. Bed för oss som är här kvar på den mörka, smutsiga jorden under en tom och grym himmel. Lägg din börda av lidande vid Gudens fot och be honom att benåda oss. Be honom äntligen befria oss ur vår ängslan, vår leda och vårt djupa tvivel. Be honom om en mening med våra liv. Agnes, du som har lidit så ofattligt och så länge, du måste vara värdig att föra vår talan. Hon var mitt konfirmationsbarn. Vi hade ofta långa och ingående samtal. Hennes tro var starkare än min. Då kommer Karin till expeditionen imorgon, så får vi diskutera formaliteterna kring begravningen.